Maggan! Ja? Nu är vi på väg. Var är vi på väg någonstans? Ja, jag kör en bil här på, vi är på Daiba och vi ska åka hem, tänker jag. Du, det är skitläskigt att åka på fel sida, tycker jag. Ja, jag vet. Men jag tycker det är rätt lugnt. Nu lär vi bromsa lite här, känner jag. Okej. Okay. Ja. Får jag köra någon gång också? Det vore kul. Ja, jag vet inte. Vi måste skaffa försäkring först då. Okej. Okay. Du vet hur det kommer. Har vi ingen försäkring nu? Nej. Men, men jag är ju så säker på att köra. Du ser, kolla hur jag styr upp den här. Sen nu ska vi ratta lite här åt höger, ser du? Det låter lite konstigt, tycker jag. Tycker du? Ja. Jag vill skaffa bil i Tokyo, Maga. Ja, helt sjukt. Helt sådär. Nu är det bara hund och hus kvar. Ja. Vi köper det imorgon då. Jag har inga pengar imorgon. Nej. Men jag la ju alla pengar på att köpa bil idag. Ja, vi tar det sen. Ja, nu får vi möta framme. Nu ska det här bli spännande. Varför står vi still? Jag vet inte. ご乗車中のお客様にお知らせいたします。前の車両が発車しますと。ja, men nu kör vi igen. Det här går bra det här. Kolla här. Wow. Kolla husen där borta. Ja, jag ser, det är lite svårt att jag måste kolla på vägen när jag kör. Nu är bilkö. Ja, oh, jag vet. The garden. Ja, jag tänkte att man alltid ska behöva vänta. Men vi är i Tokyo, det är klart man får vänta. Nu går vi i garden. Men du måste lugna ner dig lite. Du... tror jag ska köra bilen nästa gång. Nu kör jag, Maggan. Galen. Nu kör jag. Ja, kör försiktigt nu. Jag är lite orolig. Ja. Ta det lugnt. Nu då. Vi går lugnt. Är du glad nu? Ja, nu åker vi fort. Ja, du svänger lätt i humör, är du? Nej, du, jag måste svänga här. Är du beredd då? Nu tror jag vi börjar närma oss vår destination. Okej. Okay. Stannar vi här då, helt enkelt. Okay. Hej för mig!